springa in där nu. Ska jag springa och hoppa in? Nej, du ska inte. Du får komma lite närmare. Jonas är som jag har sagt, han är lite fel. Vad var det? Hur många är det uppe där? Det är en massa tjejer som står uppe. Vad är det? Hela mina kocken är lite, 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 lite. Jag kommer nu! Släpp in den här jäveln nu! Sjömar för länge, länge sen. Minns vi den gamle kall och te och gång. Och aldrig så ser vi den mannen igen. Vi för ingen kall och te och gång. Vande gång och gamle hända. Vattar lompar redan på. Ifrån havets djupet kommer havet låter stå.